ser grönsaker. Okej, okay. Det här är inte grönsaker, det här är potatis. Det kallas för rotfrukter på svenska. För det växer som rötter, växer under marken. Så det kallas för rotfrukt. Potatis. Det är en gurka. Gurka. Vad har vi mer? Potatis. Morötter. En morot. Många, många morötter. Cool. Kolla, och det här är tvättade morötter. Ni ser, de är rena. Tvättade morötter. Och inte, de är inte smutsiga, men morötter som är otvättade. Otvättade morötter med jord på. Jord.